5, 4, 3, 2, 1. Kör! Vänster 5 över krön, 80. Höger 4 plus öppnar 120. Vänster 5 minus 40. Vänster 6 till höger 5, 60. Höger 4 plus nyper över krön, 60. Vänster 5, 50, höger 5, 80. Vänster 4 plus lång, 120. Diket krön, 80. Höger 4 plus över krön, lång. I krön, 120. Vänster 4 plus, 120. Krön, 30, höger 4. Höger 4, 80. Vänster 4 plus över krön, 150. Höger 5 minus lång nyper, 60. Vänster 4 minus öppnar över krön, 50. Vänster 4 plus över krön, 50. Krön, 80. 100. Höger 5 minus halvlång till krön, 180. Höger 4 över krön, 60. Vänster 3 plus över krön, 150. 3 plus här. Öppen höger 1 till vänster 5. Upp 80, krön, höger 4 minus 60. Höger 5 över krön, 50, höger 2 halvlång, 40, vänster 2 minus 60. 2 minus här. Vänster 3 minus öppnar över krön, 50. Vänster 5 över krön, 80. Höger 4 plus halvlång, 80. Krön, 200. Vänster 6 över lyft, 50. Vänster, höger 6, 60. Vänster 5 minus 40. Höger 3 minus över krön, nyper. Till vänster 2 över krön, öppnar 50. Vänster 4 öppnar över krön, 200. 4. Ja. Höger 3 öppnar halvlång och nyper något, 100. Vänster 3 plus halvlång, öppnar och nyper något, 120. Höger 3 minus 80. Vänster 3 minus sten inner, 100. Vänster 4, 80. Vänster 5 minus 60. Öppen höger 1 i vägskäl. Öppnar halvlång, 300. Höger 3 minus 120. Grön vänster 6, 80 vänster 2, 40 höger 3, halvlång nyper. Vänster 2 till höger 3, halvlång. 50 vänster 2 plus nyper, 100. Öppen vänster 1 i vägskäl, 50. Höger 5 över krön, 80. Höger 5 över krön, öppnar lång och nyper omgående vänster 3 minus. 80 vänster 4 öppnar och nyper till 2 minus. 60. Vänster 6, 100. Höger 2 plus 100.
Höger 6 över krön 100. Höger 5 minus 50. Höger 5 180. Krön 120. Stanna. Höger 6 150. Höger 6 över krön till vänster 6 80. Krön höger 4 minus 80. Vänster 5 minus lång nyper något 180. Höger 2. Höger 2 plus 30. Vänster 4 minus. Till höger för 4 plus lång 40 vänster 5 över krön 80 öppen vänster etta. Öppen vänster etta, bra. Lite krön 80. Vänster 4 60 höger 2 minus som nyper. Vänster 4 först. Sen. Höger 2 minus nyper 120. Vänster 6 över krön nyper till en 3 lång. Nyper 3 lång. Till vänster 4. 30. Höger 4 plus. 100 vänster 5 minus. Över krön 50 höger 5. 150 höger 4 minus. 150. Vänster 4 plus. 60, höger 3 plus över krön, öppnar lång. Höger 3 plus öppnar lång, 40. Vänster 2 plus lång öppnar. 2 plus lång öppnar, 50. Litet krön, 40, vänster 2 plus. 2 plus över krön. 100, höger 3. Höger 3 plus 40. Till höger 3 plus 40. Till vänster 3 plus halvlång nyper till en 2. Nyper 2 här. 50. Höger 4 minus öppnar över gupp. Krön 250. Krön 60 vänster 4 halvlång nyper något. 150. 4 halvlång. Nyper något. 150. Höger 5 över krön. 250. Vänster 5 över krön. 180. Vänster 5 minus. 200. Vänster 5 minus 200. Höger 5 minus nyper något. 180. Höger 5 minus nyper något här. 180. Vänster 5 minus 120. Höger 3 minus öppnar. 120. 3 minus här. Vänster 3 över krön. Halvlång. 180. Höger 1 i vägskäl. 30 vänster 2. Vänster 2. 60. Vänster 5 nyper till 3 minus över krön. 120. Höger 3 minus öppnar lång över krön. 100. Vänster 5 över krön. 120. I vänster 4 plus lucka lång. 250. Vänster 4 till krön i öppen högerrätta. Eller 80 öppen högerrätta. Ja, det är borta. 200. Vänster 5, 180. Vänster 3 minus,
60 höger 4 minus. 3 minus här. Höger 4 minus, 180. Höger 4 till krön 60, vänster 4, 450. Där bort. 450, litet krön 50. Vänster 4, 150. Vänster 4 här. Ja. Höger 4 minus, extra lång, 150. Oj. Litet krön 30, tvärhål norr vänster i vägstart. 80. Höger 4 plus lång, 40. Vänster 4, 80. Höger 5 över krön, 80. Höger 5 över krön, 60. Vänster 4 över krön, till höger 5 ner, upp, 60. Vänster 2 minus över krön. 2 minus. Höger 5 minus, 50. Höger 5 över krön, 80. Höger 5 över krön, nyper till 3 minus, 80. Vänster 2 minus över krön, 40. Vänster 2, 50. Höger 3 minus över krön. Nyper. Minus. 50, höger 4 plus. Till vänster 2 minus. Till höger 2 över krön, nyper. Till vänster 3, upp, 50. Vänster 3 över krön, 30, höger 4 minus, öppnar över krön. Ner till höger 4 minus. 40, vänster 4 plus, nyper något, över krön, 60. Vänster 3 minus, över krön, nyper något till höger 6 över krön. 30, höger 3 plus. 100. Vänster 4 minus över krön, till höger 6, 50. Vänster 5 över krön, 40, höger 2 minus. Det var det. 50, vänster 3 minus, upp, öppnar över krön, 60. Höger 5 minus över krön, 60. Höger 4 plus över krön, upp, 60. Vänster 5 över lyft, till vänster 3 minus, lyft här. Vänster 3 minus. Till höger 4 över krön, smalt, upp, 60. Krön, upp, 100. Lyft, kings, 250. Fan. Vänster 2 minus, lucka, öppnar. Vänster 2 minus, lucka, öppnar här. Vänster 4 plus över krön. 60, höger 4 minus, 40, vänster 2 plus över krön, nyper minus, till höger 3, ner 50, vänster 2 och höger 2 över sprätt, till höger 3 minus, höger 3 minus, till vänster 4, till höger 2 plus. Oj. 50, Höger 2 plus. Vänster. Vänster 2 minus. Ja. 50, höger 5. 30, vänster 2 plus, nyper. Nej, är det fel här va? Höger 2 till vänster 2 minus, kan det vara det? Ja. Till höger 2, omgående höger 1 i vägskäl. 200. Vänster 4 plus, 80. Höger 6 över krön. 40, höger 5 minus. 50, höger 4 minus. 30, vänster 4 minus. 50, vänster 4.
Fort höger 1 är vägskäl. 100. Höger 3 minus. 120. Höger 5 minus. 180. Höger 6 över litet krön. 150. Höger 6. 200. Vänster 4 plus litet krön halv lång. 250. Höger 5 minus 180. Höger 4 plus 150. Höger 4 minus halv lång 60. Vänster 4 minus nyper till en 3 över gubb. Vänster 4 minus nyper till en 3 lång över gubb. Till höger 5 minus 60. Mål höger 4 som nyper till en 3 lång.